Sådär, jag ska ta och lösa ut x ur de här fyra ekvationerna, ur de här fyra olika likheterna. Jag tar och byter färg på min penna och så sen så ser jag om jag ska få x ensamt i den första ekvationen, i den första likheten. Hur ska jag göra då? Ja, då måste jag göra mig av med de här 5y:na. Och här står det plus 5y, så då får jag helt enkelt bara ta och dra minus 5y här. Och då måste jag ta minus 5y på andra sidan också. Och då har jag kvar här då ett x. Men sen så då de här två har tagit ut varandra. Så då har jag likhetstecknet. Sen har jag 8 här. 8. Och så sen har jag 5 stycken y på det där sättet. Så här har jag löst ut x i a.